Ja, det måste jag väl säga att jag är ändå. Jag tycker att VSK har ett lag som ska ta mer poäng hittills. Gifting, bra passning. Grön kommer fri. Öppet mål. 1-0 till Västerås. Säg och få en ny tändning och sen så blir det så direkt liksom. Plocka ner Här där. får man göra mål också, vad kul. Fredrik Karlssons manna i landslaget. Och det är mål. Oj, det gick in. Ja, det var lite oväntat. Kommer grön igen. Snett inåt bakåt. Landström fintar. Sprätter upp den i taket. 4-0 till Västerås. Ja. Det har funkat bra. Bra läge. Och det är Landström som gör sitt andra mål för kvällen. Svårt är det att hålla disciplinen i försvarsspelet när man leder med 6-0 som det blir nu. Ja, men det är såklart att... Nej, det håller jag med om. Det är ju, som du säger, det är ju ganska... Och vilken räddning! Ja, du. Olika dragningar. Och det är Ja, straff. där har vi straff. Det är riktigt. Ja, säkert. Det är en bra straff. Mål. Nummer 31. Och det är mål. Oj. Blir en tilltrasslad situation. Bollen hamnar framför... Lite, ja, den här matchen är ju klar och nu ska vi se här, Robin. Gör väl inga Ja, visst. misstag, va? Signal ser det ut som. Andersson. Och vilken passning! Ja, det Giftig var för vackert. mål. Fullt fokus eller 100% energi till. Ja, den är också i mål. Ja, nu går in den med. Relativt bra halvlek utav Frillesås. Andra halvlek här. Gjorde sina två mål och höll undan. Helt okej. Okay.